Man kan man ta med den jävla stigen, du kan ställa och klättra. Det är liten! En ruin. Wow. Och det är level 1 anatopi alltså. What the fuck? Ja, det är det på när jag gör. Jag har inte sett skillcheck som jävla då var det ingen som gjorde. Han är förmigad. Nej, jag sprang in i väg! Okej, ta run. Alltså, wow. Såg inte att jag vände. Den här kommer att jag skulle stäba mig. Upp! Han är blind och den är blind styr. Oh my god! Wow! What? Jag är snabb som fan, boy! Jag tror jag spelat en kort på detta också. Du körde ganska stark på den. Oh, what?! Men det är ingen krok där. Jag fattar ingenting. Det är lite alltså. Fan, är Purple Place nu. Jag sitter på sista gen. 25%. Han är här inne alltså vid dörren. Nej, det är utanför. Han är där ju. Ja, Pepperplay. Och nu, alla rusar ut. Gotcha, bitch! Nu kommer ju för fan behöva använda det, spray. Varför sprang jag ut för? Jag missade. På fullaste allvar, jag missade. Ta min ring. Vart ska han? Nej! Alltså, fuck you. Vänta, Robby, ta aggro. Jag har en break. Ta. Alltså, Robby! Vad är det där? Det där var det fulaste jag varit med! Han var rank 16! Han var rank 16! He's just a kid.